7 miljoner euro har man investerat i att uppgradera Viking Grace. 3 veckor har de varit på varv och över 300 personer har arbetat med att göra henne fin och fräsch. Nu är frågan, hur mycket av det här kommer man egentligen att märka av som passagerare? Och det ska vi gå ombord för att ta reda på idag. Redan när man kliver ombord så märker man av några av uppgraderingarna som har gjorts. Till exempel så har det tillkommit nya mattor på flera håll i fartyget, som exempelvis utanför hissarna. Baren och underhållningsloungen Retro har också fått en ny matta. Men häng kvar så ska jag visa den förändring som jag tror att de flesta kommer att märka av. Det är rätt svårt att ta in, men sedan starten 2013 har Viking Grace haft 13 miljoner passagerare ombord. Och när hon kom, då var hon faktiskt världens första stora passagerarfartyg att drivas på LNG. En annan sak som imponerade var ju detta 3 däck höga atrium med i alla fall då innovativa formelement som rörde sig och bytte färg, designade av inredningsbyrån Vertikivi och kompani. Det är också ett perfekt ställe att sitta och spana på förbipasserande fartyg. Om du är ny här på kanalen så heter jag Heidi och du tittar på Seafun TV. Idag är vi alltså ombord på Viking Grace som nyligen har kommit tillbaka från reparationsvarvet i Åbo. En av de stora synliga förändringarna ombord märks här i Shopping World. Viking Grace 1600 kvadratmeter stora tax-free butik. Och om ni ser här parfymerin strax framför ingången. Det är ganska stora ändringar här, kanske det största som vi har gjort. Så nu är det mycket ljusare och rymligare och man kan se alla produkterna mycket bättre här, så det känns trevligt. Jo då, nog kändes det luftigt och ljust alltid. Det går verkligen inte att argumentera emot. Renoveringarna inkluderar golvet i hela butiken plus en stor del av alla hyllsegment. Det har tillkommit skyltar och lite annat. Det blev verkligen fint, men vänta tills du ser vad de har gjort med spaavdelningen. I Archipelago Spa har flera uppgraderingar gjorts. Bland annat så har badavdelningen fått en ny kallpool och en ny duschvärd. Kallbad har ju blivit allt mer populärt, så här har man verkligen tagit fasta på både trenden och den nordiska badtraditionen. Och bakom mig så har jag en annan av nyheterna och det är en upplevelsedusch. Här har man lagt till en dusch som egentligen är 2 duschar, 2 sidor. Och den ska variera både i temperatur och olika färger och även ha doft och ljud. Archipelago Spa hade redan sedan tidigare varma pooler, en torrbastu, en ångbastu och stolar för att njuta av skärgårdsutsikten. Även behandlingsrummen har fått lite uppdateringar. Här i form av en ny ljusvägg och nya skåp. Hit ska man alltså dra sig undan för återhämtning ombord. Archipelago Spa blir en tydlig kontrast till partyt ute på dansgolvet. Och på tal om det. Okej, nu får jag gå bakom kulisserna här. Behind the scenes, för att Vogue är inte öppen så här på förmiddagen. Men nu fick jag gå special igång. 13 års dansande tog ut sin rätt. Det gick inte ens att slipa ner minsta millimeter till av parkettgolvet. Så nattklubben Vogue har fått ett helt nytt ekgolv och ser ni vad tjusigt. Nu går det bra att stuffa i 13 år till. Även vissa möbler har fått nytt tyg. Det må vara samma utseende som tidigare, men nytt och fräscht. Så nu är det bara att komma hit och slå sig ner med en drink innan man blir uppbjuden.
Nattklubben har 2 våningar och dansgolvet ska vara större än på övriga fartyg. Men det finns mer som är utbytt, berättade Viking Grace städchef. Vi har bytt 700 madrasser ombord. Det är också både passagerarsidan och personalsidan vi har bytt. Ja, många madrasser och nu är det bättre att sova här på Viking Grace. Och det var ju en bra nyhet. Att veta att när man gått upp tidigt, i alla fall om man kliver på i Stockholm för att ta en tur med Viking Grace, ja då kan man se fram emot en bekväm natt ombord. Och nog var själva hytten jag hade väldigt fräsch. Man hade nästan kunnat tro att den var nyrenoverad. Granne med bryggan är man också i premiumhytt 9618. Samtidigt som mycket har förnyats ovanför däck så har omfattande tekniskt underhåll genomförts även under vattenlinjen. Roder, propellersystem och motorer har servats och fartygsbotten har målats och systemen har optimerats för bättre energieffektivitet och minskade utsläpp. Idag kör Viking Grace delvis på biogas. Ett viktigt steg mot mer hållbar sjöfart. Något som Viking Line arbetar aktivt med. Till exempel så driver Viking Line ett projekt tillsammans med Åbo hamn och Stockholms hamnar med målet att etablera en fossilfri sjöfartskorridor mellan Stockholm och Åbo till år 2035. Regelbundna dockningar är en investering i ett fartygs framtid. Det både förlänger livslängden och förbättrar driftsäkerheten. I Viking Grace fall, efter att ha varit ombord och tittat på uppgraderingarna, så har jag kommit fram till att ett fartyg behöver inte vara nytt för att kännas nytt. Men allt är faktiskt inte bättre. Premiumfrukosten på restaurang Oscar till exempel må ha storslagen miljö och utsikt. Men själva frukostutbudet var inget som direkt imponerade på mig, tyvärr. Jag hade gärna sett lite modernare tänk kring rätterna här faktiskt. Då var urvalet bredare i fartygets café. Ja, här har vi Sweet and Salty Café och vi är på däck 10. Och här inne måste jag faktiskt säga att jag blev förvånad. För inte bara serverar de den klassiska prinsessbakelsen, wienerbröd och kanelbullar, chokladmousse och godis, utan du kan också kombinera din egen måltid och betala per vikt. Det här gjorde mig väldigt glad, speciellt eftersom jag försöker äta lite nyttigare nu. Och här finns det grönsaker, lite potatissallad och liksom fräsch örtkyckling så man får rena proteiner, någonting som jag verkligen anammar just nu. Så det här gjorde mig väldigt glad. Och vänta ska ni se, de har mer godsaker. Kolla bara, bärbar, det är ett finskt koncept med smoothies och chia-puddingar och andra läckerheter. Och de här gör de ombord så de är super fräscha på deras recept. Och jag har idag provat dels en smoothie som heter Green Day och består av vita vinbär, äpplemynta, kiwi, avokado, spenat och lime som jag tyckte var väldigt fräsch. Och jag maxade även på med en sån här chia-pudding, Raspberry Dream. Den var super yummy med jordnötssmör i det hela också. Ja, det här var faktiskt riktigt en hit tyckte jag. Och någonting som jag bara sett på Viking Grace. Nu är jag nyfiken på att höra vad du tycker. Har du rest med Viking Grace eller är du nyfiken på att göra det? Lämna gärna en kommentar, jag vill verkligen höra dina tankar. Och sist men inte minst, tack för att du tittade och prenumerera gärna på Sifan TV för fler upplevelser till havs. Vi ses i nästa video. Hej då! Mm.